Herre, ska gå in och föreläsa för de här Future Cups. Om du kan inte beat dem, lika bra att join dem. Nu jävlar ska jag göra en flash i den tre, ha? Ja? Sluta jävel, ha? Och välkommen till Lilla Fergis föreläsning om hur Popo ska communicate med people från det ut. Till att börja med, vet ni vad är den här? Precis, precis. En fuck you finger. En mittenfinger som pekar upp. Det är exakt så här som känner folk in det ut när ser de er. Fick det polisen. Varsågod. Thank you very much. Samtidigt är den här. Ser ni vad är den här? Exakt, en påse shit från Pitbull. Exakt, exakt. Det är så här också. Hellre folk pratar med en påse bajsen än att prata med polisen. Tjululu, påse bajsen. Så, nu jag ska snacka om den här med övervålden. Nu är viktigt igen det här med lagom. Lagom är bäst, okej? Ta det lugnt, inte så jävla hårt. Du ser frivilligt ut. Okej, det här är bara test. Ni sitter kvar. Här är en del av föreläst. Till exempel om kamerorna är örfri och brottas dig ner, bomar. Jag sa, vad hör du göra, buskar? Varför tog du mig fast en gång förut där? Jävla! Släpp mig! Så, här är min nya tips för Popo 2011 Fashion Shit. En poncho. Här finns två olika färg. En durag. Den här, om har ni dåligt hair day, det är bara att slänga den här skit på. Täcker hår, braids och allt vad vill ni ha där under. Flashigt, intressant, samtidigt hur. Precis. Den här var allt för mig. Här var det.